Vem är stark, vem är snabb, vem är hård som stål? Vem är bäst och går jämt till sig först i mål? Vem är det som förhör publikens vrål? Våran hjälte, Petter Northug. Han lever sitt liv med filosofin att i spåret får gå med varje grin. Och i spurten sen visar sig vara ett svin. Våran hjälte, Petter Northug. Han är snygg som en grekisk adonis. Sudda alla jenter fångas in. Och till vardags har fest bara lusik ofta. Sudd av garvat isbjörnsskinn. Och hans manliga kropp är en doft av kära tinner. Olja, sprit och rost. När han sover av bergen på Svalbard blir hans bröstor klätt i frost. Och när vanliga människor lagt sig och timmen. Här han ut och hugger vid jagar en jobbersten. Han har stil, han har gras, han har hjältemod. Hans haka är stor som en friggebord. Han har sprit och petroleum i sitt blod. Och är stadig som en furustam. När prognosen av olja för Statoils frack. Och då blev våran skidkorn och riktigt slakt. Drömde näven i botten av Skagerrak. Och på nytt så väl oljan fram. Get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling.